Jo då, den som körde den här bilen klarade sig bra, men det var krock med en älg. Kanske kunde ni läsa om det i Värmlandstidningen, det är ju Värmlands äldsta företag. Idag besöker vi Värmlands näst äldsta företag. Det är de som tar hand om bilar som blir skadade på det här viset. Och vi ska få reda på hur bra det går för företaget, för siffrorna för 2010 är precis klara. Det kommer lite senare i programmet, men först ska vi ha reda på när startades det och vem startade. Det bildades i mars 1843, så det är 168 år då i år. Vad var det för verksamhet i början? Ja, det var bara brandförsäkring, och det var brandförsäkring för egendom som fanns utanför stadskärnorna, kan man säga. Hur höga premier var det på den tiden? Ja, det vet inte jag, men från början här så var det faktiskt så att man anmälde att man ville vara med som kund i försäkringsbolaget, och utdebiteringen av försäkringspremierna gjorde man i efterskott när man såg hur många skador man hade haft under året och hur mycket det kostade. Så att det bestämde man i efterskott. Man åkte runt med en stor kassakista och samlade in pengar. Ja, det gjorde man, och det gjorde man rätt länge faktiskt, att man tog upp pengarna i efterskott. Då. Men idag så tar man ut försäkringspremierna i förskott, och det är mycket mer praktiskt så. Sen kan man ju bygga upp en kapitalförvaltning då också, som på olika sätt kan komma ägarna till godo. Ja, det var två stycken som grundade bolaget. Det är de här två gubbarna du ser på väggen här bakom mig. Han till vänster, han heter Frans von Scheele. Han var bergsingenjör i Filipstad och en mycket kreativ man. En riktig entreprenör som vi skulle behöva ha väldigt många av idag också. Han startade det här bolaget 1843 tillsammans med landshövdingen Oldevig, som ni ser till höger där då. Så de skrev under stiftelsehandlingarna, och det gjorde de den 11 mars 1843. Nu står vi i den kassakistan som de använde när de samlade in premierna som du berättade om i början. Ja, då åkte man runt med häst och kärra, och så hämtade man upp pengar då, lite runt om här i Värmland. Och det förvarar man här, säger historieberättarna. Men nu ligger resultatet för 2010 där. Ja, det är alldeles färskt. Det är alldeles färskt. Och det första exemplaret av årsredovisningen kan jag ta upp och visa dig nu. Ja. Och det är ett tungt lock. Här har vi den. 2010. Oj. Kan vi se här hur det har gått? Ja, nu vill vi ha reda på. 2010 blev till slut ett ganska bra år för bolaget. Det började ju väldigt tungt under förra vintern. Det var enormt mycket snötryckskador och det var frysskador. Jag tror vi hade uppåt en 15-20% fler skador än normalt. Och det kostade bara under de första månaderna i fjol bortåt 36 miljoner kronor. Så att det började rätt tungt. Men ju längre året gick, desto bättre gick det. Så att vi redovisar faktiskt ett resultat på hela året med 52 miljoner plus. Och det tycker jag är väldigt bra med tanke på hur det började. Men inte nog med det. Vi har dessutom haft väldigt bra tillväxt under 2010. Vi har växt väldigt mycket på privatsidan. Mer än vad jag har varit med om under mina 17 år. Till exempel 4100 nya försäkringar fick vi på privatsidan. Så det är jättekul. Och det är en gammal företagsanda som lever, men som går framåt på... Ja, absolut. Ja. Absolut. Det är viktigt att ha historien klar för sig, tycker jag, men det måste ha mest fokus framåt. Hur länge har du varit chef här, Ulf? I 17 år var det nu vid årsskiftet. Vad hade du för bakgrund? Vart kommer du ifrån? Ja, jag kom då närmast från Föreningsbanken där jag var chef för kontoret här i Karlstad med omnejd. Där var jag i 8 år var jag på Föreningsbanken. Från början så jobbade jag som bankjurist i banken, men 90 fick jag ta över chefskapet där. Sen kom jag hit 94. Men du är inte värmlänning? Nej, jag kommer från Sundsvall där jag är uppväxt i. Jag kom hit 80, så det är 31 år nu snart. Kom hit till Värmland första gången på en anställningsintervju, och både jag och min familj fastnade för Värmland och jag är kvar här. Men Timrå ligger i hjärtat, eller? Det gör det naturligtvis. Det var mycket Timrå på under Uppsala studierna då. Då åkte till Johanneshov och på Timrå. Ja. Men nu är det naturligtvis Färjestad, men ja. Timrå och Leksand ligger också ganska nära hjärtat. Ja, och Perra är ju i Timrå nu, så att lite Värmlands anknytning finns där. Jag följer Timrå. Ja. Du, nu det här försäkringsbolaget, det har ju blivit stort och brett ut sig under din tid och fått många, så att säga, ben. Men
när man läser om det så kan man få upp till 20% rabatt. Det blir man ju intresserad av som kund. Sen några år tillbaka så har vi infört ett system då vi ger så stora rabatter då till de kunder som är både kund och med boendeförsäkringen men även har ett lönekonto hos oss i vår bank och ett pensionssparande. Då kan man få ända upp till 20% rabatt på sakförsäkringarna och det är ju väldigt populärt. Det är ett sätt egentligen att ge en del av vinsten kan man säga med de kunder som har ett stort engagemang hos oss. Och dessutom har ni rätt mycket fastigheter. Ni är fastighetsägare. Ja, vi har 3 stycken har vi för närvarande, ungefär drygt 20 000 kvadratmeter. Men det är en del i kapitalplaceringarna som vi har. Vi måste ju placera pengarna på ett visst sätt och då fördelar vi placeringarna mellan aktier, räntebärande placeringar och en viss del fastigheter. Det måste vara spännande. Det gäller att göra rätt där hela tiden. Det är inte svårt. Ja, men det är därför man delar upp då placeringarna i olika kategorier för att man ska minimera riskerna. När det går bra på börsen så kanske det går mindre bra på räntesidan. När det går bra på, sämre på börsen så kanske fastigheterna behåller värdena. Det är ungefär så vi resonerar. Därför gäller det att man har en bra spridning på placeringstillgångarna och det tycker jag att vi har nu. Den här vintern har inte varit något vidare när det gäller försäkringsskador va? Nej, vi har haft ganska påstaltade skador från november fram till dags dato. En gammal idrottsman som du, som är van att åka runt och spela ishockey, du gillar väl vinter? Ja, det gör jag naturligtvis. Jag tycker vintern är helt okej. Okay, men vi har haft väldigt, väldigt mycket när det gäller skadesidan på länsförsäkringen. Så när du har bytt jobb nu då, så att säga, och ansvarar för det, då är det inte lika kul med is? Ja, man får se det positiva i det naturligtvis. Och det är naturligtvis så att kunderna som drabbas av det, det är de som man tänker på i första hand. Du, vad har hänt med den här bilen? Den här har krockat med en älg som har kommit upp på vägen. Som har varit ganska vanligt under den här vintern. Så att den har fått sig en rejäl smäll som man ser där. Är det för mycket älg i Värmland? För mycket älg? Ja, det tycker inte älgjägarna. Men ja, det har varit en hel del älg. Men det har väl varit ännu mer rådjurskollisioner under vintern. Så att de kommer upp på vägen när det inte finns någon föda. Det är mycket lättare för dem att transportera sig på väg än i den djupa snön. Den här bilen nu då, den är inledd. Men vad gör man som förare när man råkar ut för det här? Vad gör jag då? Du ringer till försäkringsbolaget, du ringer till mig då, i det här fallet som tar emot samtal och lägger upp en skada, ger ett skadenummer och så hänvisar jag till en verkstad. Och där blir bilen besiktigad sen då? Ja, verkstaden hör av sig till oss med ett kostnadsförslag och sen så får man väl se om det blir en lönsam reparation eller inte, eller som i det här fallet man löser in bilen. Det låter ju enkelt när man är i Värmland, men om jag är i Frankrike? Ja, då tar vi hjälp av SOS i Köpenhamn och då har du med dig förmodligen ett telefonnummer som du ringer om du råkar ut för en skada. Och då får du bistånd och hjälp av SOS i Köpenhamn. Jaha, så ni har avtal med dem? Ja, och de bistår på ett mycket, mycket bra sätt. Hela Europa eller? Ja, hela världen kan man säga. Så tar du med en bil och åker till USA så kan det bli samma sak att du ringer till SOS i Köpenhamn och du krockar på någonstans utanför Los Angeles så får du hjälp av SOS hur du ska gå tillväga, hur du ska lösa problemet där. Och länsförsäkringar i Värmland kanske löser in något med eller ser till att jag får hjälp? Ja, beroende på om du behöver hemtransport eller vad nu som krävs för att hjälpa dig ur den här situationen så är det vårt jobb att hjälpa dig och det gör vi. Ulf, under din tid så har det utvecklats en del det här företaget. Vilka bitar är det som du är stoltast över? Ja, jag kan inte gradera på det viset utan jag är stolt för allt det vi håller på med i det här bolaget. Men det vi har gjort senast det är ju banksatsningen som vi är i full gång med nu. Och sen har vi också dragit igång fastighetsförmedlingen. Och både bank, försäkring och fastighetsförmedlingen har vi i de här lokalerna som vi befinner oss i nu. Ja, det är mitt i Karlstad. Men här fanns ni en gång i tiden fast inte som bank. Ja, Föreningsbanken hade de här lokalerna på 80-talet. Och det var faktiskt så att jag var här på en anställningsintervju i 86 och då fick jag det jobbet och där har jag jobbade jag i 8 år innan jag kom till Länsförsäkringen i Värmland. Pengar har ni där banken? Vi har inga kontanter i hantering. Vi har en bankomat för den som vill ta ut. Sen har vi fungerande väldigt bra kortsystem så att de flesta löser sig så. Konceptet bygger ju på att vi är kontantlösa. Det är därför vi kan etablera kontor och de kunderna som vi
vi har hos oss är väldigt nöjda utan kontanter. Och det bevis har vi fått genom den här mätningen som man gör varje år med nöjda kunder. Så att vi, som vi känner, så har vi Sveriges mest nöjda kunder och kommer så att ha. Hur har bankverksamheten utvecklats då? Det är 15 år ungefär nu. Ja, vi har varit igång riktigt ordentligt här i Värmland i 5-6 år ungefär, och det har gått riktigt bra. För 2010 så växte vi med 19% i affärsvolym och har passerat drygt 2 miljarder nu i affärsvolym, och det tycker jag har gått ganska bra. 24 stycken som jobbar med bank och försäkring i kontoret här då, på Drottninggatan i Karlstad, men även uppe i Sunne och även i Arvika har vi bank- och försäkringsverksamhet. Och var säljer ni fastigheter i Värmland? Ja, det gör vi ju. Fastighetsförmedlingskontoren har vi ju här i Karlstad, i samma lokal som vi är nu då, som jag sa. Men även i Kristinehamn och i Filipstad. Så att vi är nog etablerade ganska snart i hela Värmland när det gäller fastighetsförmedling. Och det är en växande bransch? Ja, det har jag gjort ett tag då. Men vi är med och vi knaprar marknadsandelar varje dag. Du är ordförande i Klässbols linneväveri i styrelse också. Varför tar du ett sånt jobb? Ja, det är en bra fråga. Egentligen så har jag bara tagit styrelseuppdrag som är inom Länsförsäkringsgruppen. Men när jag fick förfrågan om det här uppdraget uppe i Klässbol så tackade jag av den anledningen att Klässbols linneväveri tror jag betyder rätt mycket för varumärket Värmland. Klässbols linneväveri är ju känt långt utanför Klässbol och utanför Värmland. Det är faktiskt i hela världen. Och kan man vara med och att bidra till att stärka varumärket Värmland genom ett sådant företag, så då tycker jag att man ska ställa upp. Och genom Klässbols linneväveri kommer det in i europeiska kungahus och lite överallt med Värmlands? Ja, det har ju blivit så. De har ju varit fantastiskt duktiga att marknadsföra de här fina produkterna, bröderna Johansson. Det är ju väldigt imponerande. Så det är faktiskt så. Det är ute i kungahusen och det är ute på ambassaderna runt om i världen. Du har fler uppdrag utanför ditt ordinarie arbete? Ja, inte så många. Jag vill inte ha så många uppdrag så jag inte klarar av de uppdragen. Men jobbet här är ju naturligtvis nummer ett. Men jag har en del styrelseuppdrag också uppe i Stockholm, bland annat i fondbolaget som har det uppe. Och ja, en del andra också mindre uppdrag jag har. Men det är bara inom Länsförsäkringsgruppen. Men det blir väl kanske att trappa ner lite, för du har trappat upp med barnbarn. Du har fyllt upp med dem också. Ja, det har jag. Det är ju liksom ventilen. Det är det som är kryddan i livet nu för tiden.